Hej, jag heter Lisbeth Holti och jag bor i Solv. Jag är bildkonstnär och jag målar i akvarell, olja och akryl. Jag målar också impressionistiskt, naturalistiskt och realistiskt och abstrakt. Jag är med här i konstrundan för första gången. Och jag gläder mig till att se er allesammans här i Ateljé Misken. Välkommen med och se hur jag har det här. Tervetuloa. Welcome. Vi ses.